Vi såg inte den riktigt, kan man säga. Det handlar bara fort och snabbt på olika stället. Och så vi ser överallt polisen och allting som snabbt de var här. Vi visste inte vad det var för något från början, men sen vi vet det handlade så. Så det var en flicka här som springde här inne och vi hjälpte henne samtidigt med. Det var hon nära till händelse, kan man säga. Och vi hörde av henne vad det var för något och så. Det var en flicka som sprang in och sökte skydd in. Min första tanke var att det här är en människa som inte har blivit bra behandlad. Sen förstod jag ju också då att han har, eller hade på något sätt, drogproblem. Och jag har jobbat ideellt inom kyrkan med olika beroende personer. Vad tänker du om det fruktansvärda som hände här i förra veckan? Ja, det är åt helvete. Det är myndigheternas fel. Som de vet inte om de får stanna eller åka hem. Det är ju tortyr. Och det är inte första och inte sista gången det händer det här. Det är mänskliga rättigheter. Pratar om det. Det är ju ingen mänskliga rättighet att låta dem bo här om de vet att de inte får stanna. Det är ju tortyr. Det är klart att de blir galna då. Det skulle jag med bli galnare kanske.